Men tjena, det är jag igen, Taves. Jag är inte med i det här avsnittet heller, förutom här i början och i slutet. Det är så att Viagame har en till härlig tävling. Tre spel kommer låtas ut, det är Need for Speed Rivals. Och allt ni behöver göra just nu, det hänger kvar till slutet av programmet. Syns då! Så vad händer, Splay Gaming? Mitt namn är Orb. Och mitt namn är Pabby. Och välkomna ska ni vara till den sista episoden för Replay för gamingåret 2013. Och det är väl lite av en celebration idag. Vi ska ha lite julhälsningar, vi ska ha lite allt möjligt. Spelsnack, vi ska ha flopp och topp och det ska vi faktiskt börja med. Och jag vill direkt fortsätta prata och prata lite mer om floppen som jag absolut tycker är den största floppen för 2013. Go! War C för er som känner till spelet, en DayZ-klon kan man väl säga, för att alla tyckte att det var exakt samma spel. Men utvecklaren tänkte att men det är väl ett sätt att tjäna pengar på och bara ta ett spel och byta namn på det, så att det var det han gjorde. Lovade massa features som de inte kunde hålla på Steam, och när folk klagade på deras forum och sa att det här är fel, ni har ju lovat det här och det här och det håller ni inte. Istället för att liksom säga att men vi jobbar på det, så censurerar de alla kritiker. Och bara tog bort deras kommentarer och bannade dem från spelet. Vilket inte är helt okej, kan man ju tycka. Är det inte så snyggt alltså? Eller smart? Nej, det är ju inte så jättesmart. Det tyckte Steam. Steam höll med alla användare och sa att det här kan ni inte hålla på med. Och drog bort spelare från Steam. Och det var ju en stor snackis över hela gamingvärlden. Så för mig, absolut största floppen. Vad känner du för toppen, om vi säger så? För toppen, jag tycker att det här årets topp måste nog ändå vara ett spel som jag längtade jäkligt länge, ända sedan 2008, efter att GTA 4 släpptes. Så GTA 5, årets topp. GTA 5? Grand Theft Auto 5. Det är så här sandlådigt spel där man liksom är lite ghetto så här och gör massa saker. Men det är inte COD alltså? Man snor bilar. Det finns vapen också. Nej, såklart. GTA 5. Ja, alltså absolut. Riktigt häftigt tycker jag, spelupplevelse. Det har varit mycket kontroverser och sådär. Och det har inte alltid varit en helt klockren online-del. Men allt som allt så tycker jag ändå att jag har riktigt fina minnen med det spelet. Så årets spel tycker jag. Jag håller ju mest PC, men även jag kan ju inse storheten i GTA 5. Och jag älskar ju alla tidigare GTA, men jag kommer ju snällt sitta och vänta vid sidlinjen på att det kommer till PC. Som förhoppningsvis kommer inom ett år, eller hur? Tumme upp. Ja, det brukar ju vara så. Så att vi får hoppas på det. Men det är våra flopp och tops för 2013. Nu ska vi hoppa över till kanske en roligare note, i alla fall från min flopp. Vi ska hoppa över på lite roligare note. Med lite julhälsningar från några av våra spelpartners. Så att vi hoppar över till det. Hallå gott folk, det är Ante Wally. Och mitt bästa game minne 2013. Det måste varit helt klart min triple nuke på Scrapyard. Men det var nästan mitt bästa game minne någonsin. Något i jämförelse med triple killen på Zitan med L11. Men den triple nuken är faktiskt riktigt insane. Trolle, mina bästa gaming-minnen 2013. GG, baby. Jarro! Det är så viktigt det här! Det är så viktigt det här! Nej! Vad gör du? Jag har fått äran att vara med i Splay Gaming. Den är minimal! Hallå? Oh, jävlar! Mitt bästa gamingminne 2013 måste ändå vara när jag spelade Envirobeer första gången. Ett väldigt konstigt indiespel som jag upptäckte via ett forum på internet helt enkelt. Envirobeer 2000 är alltså ett spel där man ska samla så mycket föda som möjligt och sen gå i det. Det enda lite roliga med det här är att man kör bil medan man samlar sin mat, och det gör alla andra björnar också. Spelet är bevis på att grafik är inte allt. Det här var Hasselnutten. Tack för i år. Gott nytt år. Och vi ses 2014. Några riktigt härliga julhälsningar där från våra Splay-partners. Och vi ska fortsätta lite i goda vibbar och skicka goda, vad säger man, good signals. Och snacka lite om toppspelen för 2013. De som varit mest framgångsrika, de som har sålt mest, etc. Och eftersom Pabby, du har ju spelat lite mer konsol än vad jag har. Alltså om jag tror rätt. Ja, du tror rätt. Jag tror rätt. Så vilket spel har sålt mest för Xbox och varit mest framgångsrikt?
Ja, det är spelet som har sålt mest och som är mest framgångsrikt. Mm. GTA 5. Vilken shocker, vilken surprise! Cliffhanger. Yep. Please. So much surprise. Mm. Ah, nej men alltså, GTA 5 har liksom slagit varenda jäkla rekord. Sjukt kul spel. Jäkligt random. Jävligt bra. Jag kommer ihåg när jag köpte det och kollade på min online-lista på Xbox Live. Så alla. Som mest var det 20 vänner online samtidigt. Det brukar inte vara så mycket. Och alla spelar GTA 5. Helt sjukt. Grym hype för det spelet. Yes. Och när vi pratar om PC, du spelar mer PC än vad jag gör. Yes. Vad gäller där? Vad tycker du där? PC för mig och för GameSpot, vi kan väl nämna att det är de vi kollar listan av. Men vi håller väl liksom, ja, vi kan hålla med om GTA 5. Och eftersom du, ja, du har ju inte spelat det här spelet. Men Path of Exile, som är en Diablo 3-variant kan man väl säga. Det är utvecklare från Diablo-serien. Och ja, Diablo-spelet, Diablo 3, det släpptes ju och det gick väl lite halvsär. Det var nästan så att jag ville nämna den som flopp, men det var ju 2012, eller hur? Ja. Ja, över till 2013, så det kunde vara såhär dubbelårs... Tvåårsflopp. Dubbelfail. Första spelet som någonsin vinner årets flopp två år i rad. Men hur som helst, Diablo 3, det gick ju inte riktigt som det var tänkt. Och Path of Exile kom och bara, men vi har alla de här featureserna, vi har allt det här grymma... det grymma gameplayet som folk vill ha och inget auction house som är trasigt. Och gamersarna gillar det och köpte. Och enligt GameSpot, och jag kan hålla med om, Path of Exile för PC, absolut. Game of the Year 2013. Ja, shit, nu är snart 2013 slut. Vilket härligt spelår vi har haft. Det har varit väldigt många grymma spel som kommer ut och mitt bästa spelminne är väl egentligen inte något specifikt som jag kommer ihåg sådär. Det är väl klart att jag har fått 100 kills i Crysis 3 och var sjukt nöjd över det. Men 2013 är ju ändå väldigt speciellt eftersom att vi har både Xbox One och PlayStation 4 som har kommit ut. Tyvärr så kom ju inte Xbox One ut i Sverige, vilket sög lite. Men det, jag ser nog fram 2014 istället åt att faktiskt ha ett Xbox One hemma. Som man kan spela alla nya spel på och det ser, alltså grafiken har blivit så sjukt mycket bättre. I övrigt så Crysis 3, jag tror att min favoritvideo jag har gjort personligen i år är nog mitt montage som heter Ted Tech, så det borde ni kolla in. Ha en riktigt fet jul nu och ett gott nytt år. Hallå allesammans, Jakob här och mitt bästa spelminne från 2013 vann jag och några polare vann One Cup på Black Ops 2. Det var ganska tidigt in i spelet, det var typ så här januari, februari någonting, så det var ett jävla bra tag sen. Men jag missade att jag gjorde det på Certain Story Meltdown och det var riktigt nice, det var riktigt kul att vinna en sån cup då. Och jag kommer faktiskt inte ihåg vilka vi mötte, men det var en jäkligt jämn och rolig match i alla fall. Och ja, det var väl allt från mig, god jul och gott nytt år. Hej, det är vi som är Duel The Gaming. Säg något, Softies! Jaha, ja, hej hej! Hej hej! Vårt bästa minne från det här året är det här! UFO. Du har fiskat katt! Det var det här vad du har gjort. Det där var ganska fint, var det? Vi har ju ett favoritminne som var tillsammans, och det är det här. Gott nytt år och god jul och allt som det heter. Några riktigt härliga gaming moments där från 2013. Pabby, vad är ditt favoritminne från gamingåret 2013? Jag måste nästan fuska lite. Jag har två grejer, men det går fort. Så första minnet. Fort. Så yes, yes. Mm. Första minnet, fick åka till London och tävla i Battlefield 4. But. Vi körde Europa mot USA i Xbox One. Skithäftigt. Mm. Och det andra minnet var när jag var på EA:s kontor här i Stockholm och fick prova på Oculus Rift. Hur var det? Skithäftigt. Mm. Det är verkligen, man måste verkligen prova det första gången, för det är verkligen så här, jag vet inte vart jag är och nej, man precis. Tappar balansen liksom lite och det var coolt. Balt. Yes. Ditt bästa minne? Mitt bästa minne från gamingåret 2013 är absolut en välgörenhetsstream som jag höll i vad blir det? Början av november för att samla in pengar för sjuka barn runt om i världen. Vi körde en 25 timmars stream och vi fick in över 11 000 dollar. Vilket är grymt, grymt bra. Som sagt, jag satt ju bara och spelade spel, så all eloge till alla som kollade på streamen och donerade. Och liksom spread the word. Absolut det coolaste jag varit med om för 2013. Någon 2013, framtiden. Vad har vi att se fram emot gamingåret 2014? Och jag kommer ju nämna det spelet som jag tror många av er också tänker på. Och det är Titanfall. Ja. Vad känner du? Rent spontant. Ja, jag är sjukt taggad. Alltså, det är sjukt taggad. Titanfall ser ju grymt, grymt bra ut.
Och det kommer bli hur grymt som helst. Det kommer ju till PC och till Xbox One, eller hur? Ja, exklusivt till Xbox One. Och det är killarna som gjorde Code 4, va? Mm. Det är samma utvecklingsteam. Ja, det kommer bli häftigt. Modern Warfare. Alltså. Verkligen häftigt. Det kommer bli grymt. Yes, och det här året ser jag mest fram emot att spela Xbox One. För det kommer släppas i Sverige. Såklart. Tror jag, säger de i alla fall. Jag hoppas verkligen det. De har alltså inget satt datum för det. Nej, det är lite diskriminering mot Sverige. Det är lite spring. Ja. Men det är jag sjukt taggad i alla fall. Ja, och spela Xbox One. Och äntligen spela Forza 5 hemma. Och det kommer bli skit. Jag gillar bilspel jättemycket och gillar Forza. Så det kommer bli häftigt. Men såklart, arkad med Need for Speed. Men för de som gillar sådana där så det ser ju så grymt snyggt ut. Ja. För ett bilspel, absolut. Det är häftigt, det är verkligen verkligen troget. Och apropå verkligt trogna spel. Mm. Har du sett det här som VGame har gjort? Jag har ju faktiskt gjort det. Ja, alltså de skitkonstig grej, men ändå häftigt liksom. De anlitade en kille som skulle sätta sig i en bil. De byggde liksom in en dator, en spelstation in i en dator. En spelstation in i en bil. Och så sitter han bredvid en chaufför. Och så åkte de ner till Spanien, till Catalonia, liksom till Barcelona och racear liksom samtidigt på samma racing. Och sjukt häftig liksom idé och verkligen annorlunda. Så att ni borde kolla på den videon. Vad coolt. Absolut, absolut. Riktigt, riktigt cool. Mega folk, det kommer vara allt för oss den här episoden och för i år. Ja. Pabby, hur känns det? Lite vemodigt alltså. Mm. Verkligen, det är lite trist alltså. Men ja. Det är lite trist det som det är, men... Nytt år, nya möjligheter, nya chanser, nya upplevelser, nya spel, nya allt möjligt. Sjukt kul att få vara host för Respray. Det har varit grymt kul att åka till Dreamhack och sånt. Absolut, kanonkul. Men vi rundar av, vi tackar för oss och vi syns i 2014 helt enkelt. Yes, ha det så bra allihopa. Ha det så bra. Tja, gott nytt år. Hej då. Tack så mycket grabbar, här sitter jag och julmyser bara. Den här tävlingen nu, det är så att ni ska hashtagga en bild på Instagram eller Twitter igen. Och allt ni behöver göra är att motivera varför ni har ett behov av speed. Eller Need for Speed, det är ju faktiskt Need for Speed Rivals ni kommer vinna. Med hashtaggen Via Game Jul. Ha en så mysig jul nu hörni, och ha det så bra. Hej då!